Svar på tal med Johan Widén. Hej och välkomna till Svar på tal. Jag heter Johan Widén. Och då har alltså Liberalerna och Moderaterna nu kommit ut som tvättäkta rasister. I alla fall med svenska mått mätt. Och det är därför som jag kallar det här avsnittet för att den svenska rasismen blivit rumsren. Den svenska versionen av rasism har ingenting med riktig rasism att göra. Det är bara ett ord man slänger ur sig för att försöka tysta kritiker och meningsmotståndare. För någon vecka sedan så gick Liberalernas partiledare Sabuni ut och meddelade att man nu kommit överens med regeringen och samarbetspartierna eh, om att ge Migrationsverket i uppdrag att ta fram en obligatorisk samhällsintroduktion för asylsökande. Och Denna samhällsintroduktion ska vara en kurs för asylsökande. De ska få lära sig om livet i Sverige, om utbildning, lagar, demokrati, normer och värderingar. Och Varför kursen inte ska omfatta alla invandrare framgår inte, men det borde den ju göra kan jag tycka. Så därmed har då alltså Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Centern, Liberalerna nu erkänt sig som högerextrema rasistpartier. Och Samtidigt så kan vi se att Moderaterna själva dragit igång en kampanj där de bland annat saluför följande budskap. Minska invandringen, stoppa utanförskapet. Hur minskad invandringen ska stoppa utanförskapet framgår inte. För i sak är det ju faktiskt inte själva invandringen i sig som skapar ett utanförskap. Det är ju den svenska så kallade integrationspolitiken som skapar utanförskapet. Eller ja. Ska vi vara ärliga så har vi faktiskt inte någon integrationspolitik överhuvudtaget. Moderaterna har, har även gått ut med budskapet att om du vill ta hit en anhörig till Sverige så ska du själv betala för deras uppehälle, inte skattebetalarna. Och nu är det faktiskt så att jag har inte någonstans i media läst något om dessa rasistiska och främlingsfientliga uttalanden. Jag har inte heller sett Facebook-sidan facebooksidan men reagera. Inte heller Expo har reagerat och gjort några artiklar om främlingsfientligheten i Liberalerna och Moderaterna. De har inte heller gått ut med någon artikel om att nazismen växer i landet. Kort sagt, inget ramaskri. Inga påhopp. Ingen Jonas Sjöstedt som utkräver ansvar eller partiledarnas avgångar. Det är helt enkelt knäpptyst. Trots att vi i Sverige i minst 20 år påstått att denna inställning och sådana förslag är rasism. Och det här har vi påstått speciellt de senaste 10 åren sedan Sverigedemokraterna kom in i riksdagen. Så har det här trummats in i våra skallar. Och därför är det här rent löjeväckande. Det är hyckleri och det här är Sverige i nötskap. För det är typiskt Sverige. Det finns ingen debatt. Först så bestämmer makten att vi ska ha en åsikt utan att vi debatterar frågan. Ingen har en chans att säga emot eller ens framföra en annan åsikt eller framföra några argument. Nu är vi mångkulturella och alla försök till kritik blir därmed rasism. Och nu har då en del partier plötsligt vänt på kappan och har nu en annan åsikt. Och inte heller nu blir det någon debatt. Det inga journalister som frågar varför man svängt i frågan. Varför man nu tycker tvärtom. Varför tycker man nu det som man för fem år sedan själv kallade för rasism? Nej, ingen debatt. Nu har vi bara bytt åsikt. Ingen förklaring. Inga obekväma frågor. Det är som att makten i Sverige bara klarar av att ha en tanke i skallen åt gången. Och inte heller att folket klarar av att ta in olika argument för eller emot. Vi behöver faktiskt helt enkelt fler tyska journalister i Sverige som ställer sakliga, jobbiga, självklara motfrågor. För i sak så är det här som Liberalerna och Moderaterna går ut och säger, det är faktiskt helt självklara saker. Vi måste minska invandringen, inte så mycket för något utanförskap utan av den enkla anledningen att vi inte har råd eller möjlighet att ta emot fler. Att folk som kommer hit ska ha någon form av grundläggande Sverigeutbildning är också självklart. Likaså kravet att man ska lära sig språk. Att den som tar hit sina anhöriga även ska försörja dem är också självklart. Det finns en lång lista på annat som är rena självklarheter. Och Det som gör det här så fruktansvärt vidrigt i mina ögon är att först har dessa partier i åratal vägrat samarbeta med SD. De har istället anklagat SD och alla andra som varit kritiska för alla möjliga vidrigheter. Allt från nazist, rasist till främlingsfientlig. Moderaterna själva ingick ju migrationsuppgörelsen med Miljöpartiet som bland annat innebär att den som befinner sig illegalt i Sverige ska få tandvård för max 50 kronor. Så om dessa partier, Liberalerna och Moderaterna vill ha någon som helst trovärdighet kvar ska de självklart nu gå till Sverigedemokraterna och inleda ett samarbete. Släng den här förbannade januariöverenskommelsen i papperskorgen och bli istället den opposition ni idag inte är och sänk regeringen. Det här går på en eftermiddag om ni bara har lite Kohanes. Och om ni inte gör det så är det här bara en massa valfläsk för att ni är rädda för att åka ut ur riksdagen. I den senaste mätningen är ju Liberalerna nere under 3 procent och de är desperata. Men det är förbannat lätt att snacka en massa fina ord. Men gå nu från ord till handling. Annars är ni ingenting annat än förljugna hycklare. Som sagt, det finns väldigt, väldigt mycket som behöver åtgärdas avseende den svenska invandringspolitiken. Så det är bara att ringa Åkesson, slå er ner vid bordet och kom fram till ett bra gemensamt åtgärdsprogram över saker som ska förändras. Och ni kommer få med er alla partier i det borgerliga blocket, utom möjligen Centern. Fast å andra sidan, Annie Lööf är ju maktgalen så hon kommer förmodligen hoppa på tåget hon med, för hon vill inte stå utanför när ni tar över. Sen lägger ni de här förslagen i riksdagen och får igenom allting eftersom ni har majoritet. Men ett litet tips. Först på listan så tycker jag att det här bör vara med. Nummer ett. Språkkrav. Alla som kommer hit ska lära sig svenska. Nummer två. Försörjning av anhöriga som man tar hit. Och Nummer tre. DNA-test på alla påstådda anhöriga så vi vet att de faktiskt är anhöriga. Och så ska det vara automatiskt avslag på asylansökningar för alla som anländer från säkra länder. Och nummer 5. En speciell del av polisen ska få både finansiering och alla befogenheter de behöver för att hitta och utvisa alla som inte ska vara här. Och nummer 6. Passa samtidigt på att lägga fram ett lagförslag och göra det olagligt att gömma flyktingar. Nummer 7. Alla som kommer hit ska kontrolleras ordentligt. Alltså man ska daktas som det kallas. Fingeravtryck, man ska skanna iris och man ska ta DNA. Och sen nummer åtta. man ska inte få någon ekonomisk bonus för att man gått SFI, alltså svenska för invandrare. Man ska lära sig språket. Det är ett krav. Och listan över saker som behöver förändras är som sagt väldigt, väldigt lång. Men jag gillar inte det här förbannade hyckleriet som är så typiskt Sverige. Man kan inte spendera decennier med att kalla den som efterlyser en invandringspolitik med sunt förnuft och självklarheter för alla fula epitet man kan komma på. För att sen en dag börja tala om att man vill genomföra dessa åtgärder själv. Det är ett vidrigt hyckleri och ingenting annat. Tyvärr lider ju nu svenska väljare av kraftig minnesförlust. Så om dessa partier fortsätter att framföra dessa självklara åtgärder så kommer de att belönas i valet 2022 och Liberalerna kommer förmodligen att klara sig kvar i riksdagen som belöning, vilket de verkligen inte förtjänar. För mig så ska alla de här sju partierna ut ur riksdagen. Men ska vi försöka se det här lite positivt så är det onekligen bättre att vilket parti som helst inför de här välbehövliga förändringarna. Oavsett om det är Vänsterpartiet eller Sverigedemokraterna. Men det behöver göras. Sverige klarar helt enkelt inte mer invandring och misskötsel av landets gränser och ekonomi. Jag ska avsluta med att